USA's drönarkrig mördiga utan Tyskland. Hjärtligt välkomna. Brandon Bryant har hjälpt till med att döda många människor. Tillsammans var det 1626 personer, sa han. Terrorister, personer som misstänks för terror och också civilister. Brandon Bryant var drönarpilot i US Air Force och har utfört drönarattacker i uppdrag av USA:s regering. Någon gång kunde han inte längre, som han själv säger. Jag beslöt mig att lämna US Air Force eftersom jag tvivlade på mina överordnades integritet. Det har brutit mot de internationella rättigheterna, utöver brott mot de mänskliga rättigheterna. Vi är verkligen en mördarmaskin. Brandon Bryant förklarar hur signalerna från dessa drönare som flyger någonstans över Afghanistan, Pakistan, Yemen eller vartills blir överförda över en satellit som exempelvis CNN och mottagits till US Air Force-basen i Ramstein, Tyskland. Därför går signalerna genom en glasfiberledning rakt igenom havet till Kennan Air Base i USA där Brian var stationerad. Han citerar: "I de över 6000 timmar som jag flög och i de tusentals uppdrag fanns inte en enda insats där jag inte ringde upp Ramstein för att bli förbunden till en drönare." Hos basen för utflygvapnet i Ramstein löper alla informationer som i en tratt tillsammans. Men Ramstein är inte bara genomgångsstationer för olika data ur Pakistan eller Yemen. Datorna blir också där värderade och bearbetade. I Ramstein har US-militären och underrättelsetjänsten sedan februari 2003 utvärderingscentret Distributed Common Ground System 4, också kallas för DGS-4, för de världsomfattande US-drönarattackerna. I DGS-4 blir direktbilderna som sänds från drönarna analyserade och jämförda med officiella bilder för att försäkra sig att, som Brian säger, de som vi dödar också är the bad guys. Koordinatorn för US-underrättelsetjänsten James Clapper betecknade DGS som det centrala nervsystemet för de amerikanska drönarattackerna. Brandon Bryant formulerade så: "Utan denna bas i Tyskland kunde inte alls funktionera. Där är epicentret av alla informationsflöden av USAs transatlantiska operationer." I vilka operationer som DGS i Ramstein verkligen var inbundna i vägrar US-militären att anges ur säkerhetsskäl. Och som det ser ut så vill den tyska regeringen inte heller veta något av det. Regeringen säger: "Den amerikanska regeringen har gentemot den tyska regeringen bekräftat att inga beväpnade fjärrstyrda farkoster har blivit styrda från någon amerikansk bas i Tyskland." Klart är, i karriärsnätverket LinkedIn rapporterar dussintals stolt över sina jobb i DGS-4 på flygvapenbasen i Ramstein. Den tyska parlamentsledamoten Hans-Christian Ströbele från Miljöpartiet, De Gröna, kommer rakt på saken: "Jag kan inte tro på att den tyska regeringen med deras fackmyndigheter, alltså nyhetsbyrå, men också polisen, inte får med om att det sker en hemlig krig styrd från Tyskland. Där finns det bara en reaktion som vi måste sätta igång med, att detta inte längre sker från Tyskland." Kära tittare, hjälp ni också med att sådana drönarattacker som strider mot den internationella rätten inte längre får äga rum i Tyskland. Tack för er uppmärksamhet.